Idag ska jag ta och röra om i grytan. Jag ska ta och göra malaysisk soppa. En laxa. Och den är så jättefint, mustigt, murrig smak på den. Så jag ska göra en riktigt härlig curry paste. Och så bara kör igång. Den här soppan är jätteenkel att göra vegetarisk eller med kyckling. Det är bara att välja vilket du vill ha. Jag tror jag kör på tofu idag.